är fem filmer som har premiär idag. Jag tänker tala om fyra av dem. Green Zone, som är en sån här Irak-thriller. Tror jag inte att vi hinner med idag. Jag tänkte börja med en film som heter An Education, som handlar om en sån här jätteambitiös skolflicka som har grandiosa universitetsplaner. Hon ska till Oxford och så här. Men de här planerna förändras sen lite när hon träffar en äldre man som bland annat tar henne på olika fina restauranger och Parisresor och allt möjligt annat glamoröst. Okay. Still feel like a schoolgirl? It wasn't too uncomfortable. Not after the first bit. It's funny though, isn't it? All that poetry and all those songs about something that lasts no time at all. Så vi en bok som baserar, alltså en film som baserar sig på en bok, en Nick Hornby, känd. Ja, Nick Hornby har alltså skrivit inte boken utan filmmanuset. Och det är en betydligt kanske mer sober och allvarlig film än vad jag kanske skulle ha väntat mig av Nick Hornby. Här finns inte så mycket av den här grabbiga humorn, vilket ju kanske man förstår i och med att det är en film om en ung flicka eller kvinnas på sätt och vis uppväxtresa och utveckling. Här är jättefin tidsbild. Den utspelar sig alltså på 60-talet, som man kanske kunde se också av de här bilderna. Av frisyrerna kanske? Av frisyrerna, ja. Och helt okej också birollsprestationer, men jag skulle nog säga att den allra största behållningen är här huvudrollsinnehavaren Carey Mulligan, som ju faktiskt blev Oscars nominerad för bästa kvinnliga huvudroll, vilket är ganska fint för en så här ung skådis som inte ändå har gjort så hemskt många filmroller tidigare. Men vad var det hennes prestation som gjorde den så bra då? Det är någonting med hennes ansikte som är helt ljuvligt. Hon gör, tycker jag, en jättefin sån här transformering från en jätteivrig, oskuldsfull, superglad, storögd, naiv skolflicka till en ung kvinna som har börjat kanske inse mera livets realiteter. Och det här är ju egentligen alltså storymässigt är det inget nytt här. Det finns ju hur många filmer som helst med sådana här uppväxtskildringar där det går ungefär så här. Och här finns inte så hemskt stora överraskningar heller manusmässigt. Men det på något sätt, någonting i hennes ögon och hennes blick och hennes ansikte som gör att hon inte behöver säga så hemskt mycket. Det är inte liksom det vad hon säger och hennes repliker och manus, utan det är på något sätt den känslan hon utstrålar helt enkelt bara med mimiken. Okej, så det är en som stor... jag åtminstone faller för. Ja, så det är en stor orsak att se den här filmen, just hennes prestation. Ja, definitivt. Jag tycker manusmässigt så är det inte så där hemskt faktiskt intressant. Men på något sätt, just den här tidsbilden och sen hon så gör att det är jätteskön stämning i den. Okej. Vem skulle du rekommendera det här för? Jag kan tänka mig nog alltså att kanske människor som själv var med på 60-talet kan... Ja, det kanske inte direkt är sådär som jag skulle tänka mig att 40-talister som går ut på kvällen ser. I och för sig, det skulle säkert vara helt bra för dem kanske att se det, men kanske för en lite mer mogen publik. Okej. Förresten, det ska jag nämna. Regissören, jag är inte helt säker att jag ska uttala, det är alltså en dansk regissör, Lone Scherfig. Lone kanske, man säger. Jag är inte så bra på danska. Hon debuterade internationellt med Dogma-filmen Italienska för nybörjare. Och det här är ju väldigt annorlunda. Det här är så mycket mera påkostat än vad Dogma-filmen är ju någonsin var. Och jag tycker det är roligt med en nordisk regissör som får göra filmer med stor internationell spridning. Verkligen. Ja, men nu ska vi kunna gå över till nästa film som är något helt annat, betydligt mer mansbetonat. Det hör man redan på namnet. Den heter Free Time Machos.
Okay. Och det är alltså en inhemsk dokumentär, även om namnet kanske klingar lite mer internationellt. Okej, det är ju hemskt vanligt att finska filmer ska få utländska namn. Nej, jag tror att det har att göra med alltså att den handlar om ett rugbylag. Och det är ju på något sätt redan något ganska ofinskt. Så jag kan tänka mig att det har lett in dem. Jag vet inte, jag har ingen fakta på det här, så jag kan inte säga varför de har valt det. Men jag kan tänka mig det. Den handlar alltså om världens nordligaste rugbylag och antagligen också ett av världens sämsta rugbylag. och det är alltså mycket galghumor i den här dokumentären, och det illustreras ganska väl av deras hejarop som går så här ungefär. Come on, guys, back you go, heads up. Come on, closing down, Yanni, closing down. He's out, Erasmus. Come on, guys, defend. Det finns Clint Eastwoods Invictus med rugby på lite annan nivå än ja. Kanske free time matches. Definitivt, här är det nog mera svett och själva spelet. Men det betyder inte att rugbyn egentligen ändå skulle vara i huvudrollen i den här filmen. Det funkar bra så här dramaturgiskt just med, eftersom de är så jättedåliga så är det osäkert om de ska få hänga med i sin liga. Så här, vi får följa dem under nästan ett år och en hel säsong. Så att rugby spelar en viktig roll, men det är nog ändå mer en film om på något sätt mansrollen. Och det är ju ganska, det finns jättemånga nu finska tjänster som finska dokumentärfilmer som behandlar mansrollen. Nästa vecka kommer Miesten Vuoro, som vi faktiskt tog upp redan i samband med Dockpoint. Är det här den, var det finns den här björnen? Ja, alltså, Bastu-filmen. Den är helt drickad. Ja, jag tyckte jättebra om den. Alltså den verkar bra. Ja, och till exempel Miehen Kuva som också visades på Dockpoint. Det verkar faktiskt vara någonting som de här yngre gardets inhemska filmregissörer, 30-40-åringarna, nu verkligen vill ta åt sig. Och det tycker jag är jättebra. Super, det går bra för den finska dokumentären så att säga. Ja. Och den här mansbilden här speglas kanske mest av egentligen de två männen som blir huvudpersoner här, som de spelar i laget. En ung, ganska, ska vi säga, brunstig man som heter Matti, och sen den lite äldre familjepappa Mikko, och de är bästa vänner och talar om allt väldigt öppet framför kameran. Det är nog helt tydligt att de har varit med så mycket det här filmteamet att där finns inga gränser, och de talar mycket om sånt som kanske man inte brukar tala om när kvinnor är med. Ja. Så det på det sättet är intressant att se. Här finns jättemycket plumpna, ganska grova skämt och så här manlig jargong. Men så finns här också ganska mycket sen här, de talar om relationer och livsval och allt möjligt. Det blir en rolig balans mellan det här macho garoa och sen det där mera reflekterande. Ja. Och sen finns här en sån här kanske lite mer samhällelig sida i och med vissa av sidokaraktärerna, bland annat lagets tränare som inte har någon lätt uppgift, Roger, en britt. Okej, ja, han har alltså kommit till Finland för att han jobbar för Nokia, men sen får han sparken. Och Nokia är en av de största arbetsgivarna, Julia Borg, som det här laget då spelar i. Och jag tycker det är också bra att få in en sån här lite mer samhällelig anknytning liksom till var det här laget hör hemma. Och det som jag också tycker mycket om att den här regissören Mika Ronkainen, han har ofta alltså skildrat, han bor själv i Uleåborg, och han har hemskt ofta skildrat sina hemtrakter, norra Finland då, och speciellt kanske Uleåborg. Bland annat så har han gjort den här Hotajat om den här ganska originella manskören, ja, som också hör hemma där, som fick flera internationella priser. Och jag tycker det är jätteuppfriskande att se dokumentärfilm om annat än Ring 3 om
område så att säga. Och kanske också lite annat än en sådär helt fruktansvärd angst. Jo. Vilket det oftast just det. Här verkar lite sådär hopp och lite med glimten i ögat. Definitivt, alltså jättemycket glimten i ögat. Jag tycker här finns här finns mycket sådana här fina bilder som inte behöver kommenteras egentligen, men det finns en massa underfundig humor i det, en massa detaljer som de har plockat ut som faktiskt är roliga att följa med. Och sen finns här också ett sånt här stilistiskt grepp. Det är inte bara att svetten strittar och man springer med kameran och så här, utan här finns verkligen uttänkta sådana här övergångar. Till exempel en sån här väldigt monoton, torr mansröst som talar om hur den finska mannen ska vara och han får inte visa känslor och det ena och det andra. Sen går det då en man och knuffar en bil i snöstorm och motvind. Och alla möjliga sen här att man har försökt göra det också lite mera kanske stilistiskt. Okej. Okay. Så att jag tycker det är en jättebra helhet faktiskt. Härligt med just dokumentärer som har sin premiär också bland alla andra, jo, stora satsningar. Jo, jättefint alltså att det kommer upp på bioduken.